Välkomna till ett nytt avsnitt av Stay Safe Talks, Dafos egna program där vi behandlar hållbarhet ur olika perspektiv. Mitt namn är Scarlett Roa och jag är hållbarhetschef på Dafo Brand AB, en av Nordens största leverantörer av brandskydd och räddningsmateriel. På Dafo brinner vi verkligen för hållbarhetsfrågan och detta är ett sätt för oss att både lära av andra men också att sprida kunskap i ämnet. Idag har vi ett jättespännande program framför oss där vi kommer att diskutera PFAS-frågan, eller snarare PFAS-utfasningen. Vår tids kanske viktigaste fråga, jag vet att det åtminstone är brandskyddsbranschens viktigaste fråga. Och för att prata om detta så har vi bjudit in två väldigt spännande gäster. Vi har Josefin Källström från PFAS Movement och vår alldeles egna Thomas Sparring, VD på Dafo Brand AB. Så hej och välkomna! Tack för att ni kom, Thomas och Josefin. Jag tänker att vi börjar med dig, Josefin. Du får jättegärna presentera dig själv så att våra tittare vet vad ChemSec är och vad PFAS Movement är och din roll i organisationen. Ja, absolut. Men ChemSec, för de som inte vet det, är en oberoende, icke-vinstdrivande miljöorganisation som arbetar för att djur och natur och människor inte ska utsättas för skadliga kemikalier. På ChemSec så är jag projektledare för PFAS Movement som är ett nätverk med över 100 företag som alla stöttar ett förbud mot PFAS. Ni bland annat. Ja, det är en blandning med både mindre svenska företag och också större globala företag. Och det är både tillverkare och återförsäljare. Så det är massa olika branscher. Brandskydd bland annat, men också elektronik och textil och kosmetik. Och när startades både ChemSec och PFAS Movement? ChemSec startades för 20 år sedan. Okej. Ja. Och PFAS Movement startades för ungefär 2 år sedan. Okej. Har ni fått så här väldigt utökade intressen nu med tanke på att PFAS-frågan är så aktuell? Absolut. Det har växt väldigt mycket på senaste. Ni kunde ha startat för 20 år sedan. Var redan då man började prata om det egentligen? Precis. Eller precis. PFOS var det på den tiden. Ja, precis. PFOS och PFOA kanske. Ja. Jag tänker att vi kommer att komma in lite grann på vad PFAS är och vilken liksom påverkan det har på miljö och även på hälsa. Jag tänker först välkomna dig, vår alldeles egna Thomas Sparring, VD på Dafo Brand AB. Ja. För våra tittare som kanske inte känner till Dafo Brand, jag tror att de flesta känner till Dafo Brand. Men kan du berätta lite kort om dig själv och företaget, men också varför vi har valt med att gå med i PFAS Movement? Men ja, det är ett gammalt familjeföretag, så att det är över 100 år gammalt. Och det är inte jag. Jag har varit i företaget i 40 år, så jag jobbar hemskt länge. Det är därför jag var med på PFOS-debatten och allt som tidigare. Hallon-debatten också. Men Dafo är ju en stor grossist i brandbranschen, så levererar ut till både brandförsvar och till en mängd återförsäljare runt om i landet. Både för storskalig släckning och brandsläckare och sådana saker. Och brandskum då är en riktigt viktig del i brandskyddet och har varit det alla tider. Så att det här är ju en central fråga för branschen, måste jag säga. Och det är en otroligt viktig hållbarhetsfråga. Ja, det är det. Vi har ju själva sagt här att det är vår kanske viktigaste hållbarhetsfråga internt då. När vi har suttit och gjort vår väsentlighetsanalys. Ja, precis. Det var därför vi gick med i PFAS Movement. För att det är jätteviktigt. Och tekniken är en sak, men att få ut information och liksom påverkan, det är jätteviktigt. För att och framförallt när det gäller brandsläckare, det har varit lite under radarn faktiskt. Det har varit uppe på storskalig släckning, räddningstjänst, räddningsverk eller MSB. Men brandsläckarna, de sitter där de sitter. Och jag tänker för att sätta scenen lite grann för dagens program. För det är ju inte säkert att alla vet vad PFAS är. Man har säkert läst om det. För det har varit väldigt, väldigt mycket på nyheterna. Speciellt senaste tiden med ny lagförslag som vi också ska diskutera lite grann. Skulle du kunna, Josefin, bara berätta kort om vad PFAS är och vilken påverkan det har på både miljö och hälsa? Absolut. Men PFAS står för per- och polyfluorerade alkylsubstanser. Ja, det var ett väldigt svårt. Det är lite fint. Och de kallas också ibland för högfluorerade ämnen eller evighetskemikalier. Och det här är en grupp om flera tusen ämnen som är otroligt motståndskraftiga mot nedbrytning. Så det betyder alltså att de kvarstår i miljön i princip för evigt. Och det är därför de har fått det här smeknamnet evighetskemikalier. Och de används på grund av sina egenskaper som är att de är fett och smuts- och vattenavvisande. Och det gör att de kan användas i väldigt många olika typer av produkter. Jag tycker i branschen har vi använt det där mycket. För just det här, vi kallar det filmbildande skum.
när det kom, eller AFFF som det hette på engelska. Och det är ju det som är riktigt stora fördelen. Man fick uppsläckeffekten fantastiskt med genom att blanda i PFAS eller fluortensider. Och historiskt var ju det bara bra. Det var alltså ingen miljöfara alls med det där. Jag har faktiskt varit in i en miljödebatt med skum tidigare. Men då var det alltså proteinskum kontra syntetskum. Och det här är 80-90-tal. Så att skum har ju funnits där, men PFAS var bara bra på den tiden. Är det så, Josefin, tror du? Jag har ju jobbat med hållbarhetsfrågor under väldigt lång tid också. Och det finns ju vissa avvägningar som ibland måste göras. Så att man kanske tittat mer på säkerhetsaspekten. Och inte så mycket på miljö- och hälsoaspekter. Vad är påverkan på miljön av de här evighetskemikalierna? Vad är det man har sett nu? Men det har visat sig ha en lång rad effekt på både människor och djur. Det är kopplat till bland annat cancer och leverskador och försämrat immunförsvar. Just nu så har vi ett fall här i Sverige, i Kallinge, där man har där dricksvattnet förorenades av brandskum som användes av Försvarsmakten. Och halterna av PFAS som uppmättes hos de som har druckit det här dricksvattnet är bland de högsta som har uppmätts i hela världen. Och det är inte några trevliga konsekvenser som kommer av de här. Och det förstår man ju. Du har ju varit med rätt länge, Thomas, nu 40 år här på DAFO och på generationen tidigare också. Men jag tänker så här, hur har vi agerat på DAFO i den här frågan? Och vad tror du är den viktigaste egentligen, jag ska säga, aktiviteten som vi har genomfört under senaste tiden har varit? Ja, nu inledde du med att backa tillbaka 40 år, och det behöver man inte göra. Nej, men det ska vi inte göra nu, men jag tänker så här, just när det gäller PFAS. Man lär sig hela tiden. Jag tycker det, alltså jag har signat på såna här deklarationer mot upphandlingar om att vi inte har någon PFOS, eller ingen C8, alltså de här långa kolmolekylerna eller molekylkedjan med mycket kolatomer. För det var det farliga för 10 år sedan, eller för 20 år sedan, och då är man jätteduktig. Faktiskt är det lite kul, för går man ut och tittar nu kan ni se brandsläckare ute med gröna handtag. Vad är de gröna handtagen? Jo, det är miljövänliga brandsläckare. För de innehåller PFAS med 6 kolatomer bara. Och det är ju lika farligt det. Men det visste vi inte för 5 år sedan. Så det händer mycket, så det gäller verkligen att hänga med och vara uppmärksamma på och sen ta action lite på det. Och jag tycker det där är svårt, men det är faktiskt lite kul att liksom jobba med den här tekniken. Jag tror att det kan ju också vara det. Alltså det som är kanske utmaningen blir ju också möjlighet. För både branschen men också generellt. För ni jobbar ju, du nämnde över 100 företag som har gått med i PFAS Movement. Vilken känsla får du? Vad ser de för utmaningar i den här frågan? Ja, alltså en stor utmaning är faktiskt för företag att veta om de ens använder PFAS eller inte. Det är väldigt många företag som inte vet om de använder de här kemikalierna eller inte. Och där försöker vi stötta nu. Vi har tagit fram en guide som hjälper till att både identifiera PFAS och fasa ut dem. Men det är ju också ett första steg. Man måste ju såklart veta om man använder de här kemikalierna så att man sen kan fasa ut dem. Och då gäller det, antar jag, också att ha koll på hela värdekedjan. För jag tänker att det är inte bara leverantörer utan underleverantörernas underleverantörer och så vidare. Och så kanske det är tillverkning i andra länder, men också distributionen, alltså nedströms. Så det kan vara ganska omfattande arbete, speciellt för mindre bolag. Absolut, och speciellt, det sker ju kontinuationer också. Så är man, om ett företag använder PFAS, eller inte vill använda PFAS och inte använder det, men ett annat företag som använder samma fabriker till exempel, så kan det ske kontinuation där. Ja, det där pratar vi om i brandbranschen också. Kan samma fyllningsline fylla PFAS-fria släckare där man har tidigare fyllt PFAS-produkter. Det finns ju spår kvar. Och även i en brandbil då, när du ska tömma skumtanken och sen så fylla på med PFAS-fritt skum. Man har ju faktiskt hittat PFAS efteråt, för det sitter kvar i tanken eller i ventiler eller i slangar. Och man kanske vill göra rätt för sig, men det blir ändå fel. Ja, i slutändan. Sen tror jag ändå man måste ha perspektiv. Man kan sitta och diskutera det här och så sitter det 10 skumsläckare runt omkring fulla med PFAS. Ja. Då kanske inte den här droppen på brandmannens byxor är det allvarligaste eller det som sitter kvar i ventilen.
Så det man måste ju också kunna se vad är det vi själva kan påverka, på vilket sätt och kanske, alltså jag tänker på utifrån ett värdekedjeperspektiv, vad kan vi ställa krav på både uppströms och nedströms? Det är kanske inte allt man kan påverka själv, men det finns ju andra sätt, till exempel genom branschorganisationer. Ja. Och jag tänker Thomas, vi är ju med i Svebra till exempel och jag vet att du har ju pratat väldigt mycket om hur långt före vi ligger inom branschen. Skulle du kunna berätta lite grann om det så kan vi ju kanske jämföra med... Ja, för det jag reagerar för nu säger vi har ju jobbat med den här frågan. Nu är ju PFAS så tydligt hos oss. För det finns i alla hamnlandsläckare, i skummet i alla hamnar. Och sen när man går på storskalig släckning så finns det i alla effektiva skum, om vi säger så. Eller så var det. Så vi har ju vetat om det här. Och frågan har varit uppe på olika sätt och vis. Och vår lagstiftning ligger ju lite tidigare än övrig lagstiftning. Så den kommer nog redan om något år. Men då har vi jobbat i Svebra och uppdaterat våra riktlinjer. Så idag har ju vi tydliga riktlinjer på hur man ska gå framåt. Och det är ju att inte sälja någon brandsläckare ut som innehåller PFAS. Och vid omladdning idag så ska man inte ladda om med PFAS-skum utan då byta ut till annan släckare eller uppgradera till PFAS-fritt. Mm. Och det tycker jag vi har gjort bra i branschen. Och, sen hade du frågat mig för 2-3 år sedan, då hade jag inte kunnat svara på det. Så det här ser man liksom, det är en utveckling och man måste ta tag i frågorna och jobba sig framåt. Ja, och det är ju verkligen en skillnad mellan branscher också. Ni bland annat er bransch men också textilbranschen ligger också väldigt före. Mm. Och sen ser vi andra branscher där, precis som jag nämnde då, de håller just nu på att ta reda på om de ens använder det. Mm. Jag förstår. Men det tar ju väldigt olika tid och sen så handlar det ju också om användningsområde och produkter. Jag tänker att vi har ju fått ett nytt förslag på lagstiftning här, apropå lagstiftning, den 7 februari. Och det har ju också varit väldigt, väldigt mycket nyheter om det i våra medier. Skulle du bara kunna berätta lite kort, Josefin, om vad det här lagförslaget innebär för de som kanske inte har tagit till sig informationen? Ja, men absolut. Det här är ju det största begränsningsförslaget som har tagits fram i EU någonsin. Mm. Så det här är historiskt. Det omfattar över 10 000 ämnen. Och det ska omfatta både import och försäljning och användning. Och det här kommer ju då innebära att de som använder PFAS helt enkelt kommer behöva fasa ut det om det inte omfattas av begränsningar eller undantag. Mm. Och alla de här undantagen som har kommit, de är tidsbegränsade. Mm. Och det tycker vi är väldigt bra, för det sänder ju också en viktig signal till företag att PFAS är någonting som ska fasas ut förr eller senare. Mm. Däremot så är den här listan med undantag ganska lång. Vi har inte hunnit gjort en analys där än, men vi tror att den skulle kunna kortas ner och att de här åren också skulle kunna begränsas lite. Mm. För jag läste någonstans att de längsta undantagen hade mellan 5-12 år. Mm. Och då hade med användningsområden där man kanske saknade andra alternativ. Precis. Mm. Jag vill ändå opponera mig. Jag tycker faktiskt, vi har ju samma sak. Alltså nu går jag tillbaka till halonavvecklingen. Det fanns undantag, det finns fortfarande undantag. Mm. Men det är avvecklat ändå. Mm. Det finns liksom ingen teknologi kvar. Nej. Det finns inga produkter kvar. Och jag tror det kommer att hända samma sak. Mm. Så att man bara fart på det här så ska man kanske inte koncentrera sig på de här få undantagen. Eller den här droppen på brandmannens ben. Utan kör i mittspåret och byt ut det som går. Vi kommer att plocka 99% på den vägen. Ja, och det är det viktigaste. Ja, precis. Och en viktig grej är ju också att i princip alla 10 000 ämnen faktiskt är inkluderade. Mm. Och det gör ju också att företag inte kan hoppa från en PFAS till en oreglerad som har varit någonting som man har gjort tidigare. Det har du också. Så det är väldigt, väldigt positivt. Mm. Ja. Men man hoppade för man i god tro, vill jag lägga till, när man gick till C60. Det var liksom för att äntligen fick vi en snäll flåtensin. Som jag tolkar rätt så... Ni vill ju gärna korta ner den här listan så att man fasar ut snabbare. Men du säger samtidigt, Thomas, att du tror att marknaden löser det här själva utifrån din erfarenhet. Med tanke på att, det kanske också ökar konkurrenskraften. Och det finns ju marknadskrav som alltid går utöver. Vi pratade ju om det här tidigare. Marknadskrav och etiska krav som går utöver det som lagstiftningen faktiskt. Jag skulle vilja säga att vi behöver inte ha någon lagstiftning i Sverige. För hela branschen är fokuserad på det här. Och du vet, brandskum är ju en separat lagstiftning som säkert kommer lite tidigare. Men den behövs inte i Sverige. Men den behövs utanför Sverige. Men kan det finnas andra produkter? För inom brandskyddsbranschen så har det ju varit... Vi har ju gått före så att säga. Men det finns ju andra, som du nämner, andra industrier som kanske behöver piskan för att snabba på innovationsförmågan. Ja, och där gör ju också vi skillnad på...
Det finns ju produkter där vi vet att PFAS används där det absolut inte behövt. Nej. Det är helt onödigt och det finns mycket, mycket säkrare alternativ att använda. Mm. Sen är det såklart att vissa användningsområden blir lite, lite svårare. Mm. Som också är lite mer kritiska för samhället. Brandskum är ju sånt, bland annat. PFAS används också i medicinsk teknik, till exempel pacemaker. Mm. Där är det också lite svårare. Ja. Mm. Och det är de här avvägningarna som sagt som man får göra utifrån också olika hållbarhetsperspektiv, säkerhet och liknande, om det är medicinteknik och så här, rädda liv. Jag vill bara säga att brandskum behövs inte, men det behövdes. För vi visste inte att vi kunde göra brandskum utan PFAS. Men nu, vi är ju delägare och startade Fontech som är en stor skumtillverkare. Ligger i Helsingborg och Dafo Fontech heter det. Så det är riktigt kul faktiskt. Men de säljer ju på världsmarknaden och de har ju mycket utveckling nu och tar fram massa skum som är helt PFAS-fria och uppfyller krav då från flygmyndigheter och petrokemisk industri och så. Så att, men jag nämnde tidigare, om man hade frågat för 10-15 år sedan, då var svaret solklart, det går fan inte att göra brandskum som är effektivt utan PFAS. Utan det krävs tid, det krävs forskning, det krävs utveckling. Så. Och ändå så har det gått väldigt, väldigt snabbt tycker jag. Alltså, ja, men... Ja. Alltså jag tänker utifrån ett juridiskt perspektiv, i och med att jag är jurist här, men så tycker jag ändå att det går ju framåt. Ja. Och man ser ju, alltså åren går ju väldigt, väldigt snabbt och nya lagförslaget förväntas komma den 2025 om jag inte... Ja, 2025 / 2026 vill jag säga. Men vi får se lite där. Lite. Ja, men jag måste då rätta, inte rätta. Men brandskum kommer troligtvis tidigare. Ja, och det finns ett eget förslag där, ja, precis, Thomas, som kommer till våren och sen så ska man ju... Det kommer ett förslag till våren och sen så ska man rösta igenom det under sommaren. Det finns en skrivning redan på NECA och sen så är ju tanken då att det ska bli ett lagförslag nu i mars, april någon gång och sen förhoppningsvis då röstas igenom fram vid årsskiftet så att det börjar gälla från 2024 om allt går enligt plan. Och där ligger ju en snabbare utfasning än du nämner, så att vissa användningsområden 18 månader, hamnansläckarna 5 år då på befintliga hamnansläckar vill jag säga. Så att, sen är det lite oklarheter, det där är ju inte färdigt. Vad skulle ni säga, vi har ju pratat nu om lagstiftning, det som kommer, branschen går före, finns fortfarande industrier eller branscher som behöver piskan för att snabba på omställningen och att allt måste fasas ut oavsett. Vad skulle ni säga är den största utmaningen om vi pratar lite mer generellt och sen mer branschspecifik för just den här utfasningen? Ja, men det är nog precis som jag sa, att ta reda på om man använder PFAS. Mm. Man måste börja där. Och hur skulle ni rekommendera? För ni har ju väldigt mycket informationsmaterial. Jag tänker också att vi ska länka till er hemsida och så att man kanske kan börja prenumerera på nyhetsbrevet också. Det är superbra. Ja, och det är ju en viktig, viktig del i det här. Informationsspridning och utbildning. Vi måste utbilda både lagstiftare, återförsäljare, tillverkare men också allmänheten om det här. Konsumenter har ju också makt. Så att företagen säger att det är svårast är att ta reda på om man överhuvudtaget använder PFAS i sina produkter. Och också att hitta säkrare alternativ. Mm. Det är superviktigt. Och där finns det ju en stor möjlighet just nu för alternativproducenter. Mm. Det är en väldigt stor marknad för de som producerar säkra alternativ till PFAS. Så absolut. Där kan man också använda vår plattform Marketplace och annonsera lite alternativ. Okay. Vi försöker också hela tiden att lyfta upp de här alternativproducenterna. Ja. Vad skulle du säga är... Det låter ju väldigt positivt när det gäller vår bransch, men visst måste det finnas utmaningar också med utfasningen. Annars hade vi kanske redan gjort det. Det har gått hemskt fort sedan vi började jobba med det. Jag visade någon statistik här med hamnansläckare för ett år sedan, alltså januari förra året. Då hade vi 80-90% med vätskesläckare med PFAS. Nu, sista januari här, då hade vi under 10%. Så att, liksom på ett år har vi nästan vänt runt helt och fullt. Så att, men jag tror utmaningen är information. Nu tycker jag faktiskt den här gråtande mamman nere i Kallinge gjorde jättemycket nytta. Sen var det synd om dem där nere. Ja. Så att, men för det har kommit ut. Alltså när våra tekniker och säljare är ute hos kunder idag så är de införstådda med det här. Så vi har inga problem skulle jag vilja säga i 9 fall av 10 får jag nog lägga till då. Mm. Så det tycker jag är bra. Jag tycker utmaningen är lite utanför Sverige. Jag var som sagt i Finland och pratade med vårt dotterbolag där och deras distributörer. Och det är fantastiskt. PFAS är inte farligt i Finland faktiskt. Så det, jag lärde mig mycket. Precis. Och hur ser det ut för den nya lagstiftningen gäller för hela EU?
Och hur ser det ut för brandskyddsbranschen med lags? Är det också för EU? Eller ja, är bara, det är ju samma myndighet som gör det och så. Och jag skojar ju lite med Finland, det förstår ni. Men det är tack. Jag hoppas att vår dotterbolag i Finland inte ser det här avsnittet. Nej, men vi, i Sverige kan vi säga vi har haft nästan en överanvändning av skum. Ska jag säga. Så skum används hemskt mycket i Sverige, både i räddningstjänst och i hamnansläckare och på andra ställen. Och därför har det blivit en stor debatt i Sverige på många olika sätt. Och lagstiftning eller rättsfall och sådana saker. Så det har ju liksom hjälpt oss. Och det är därför i Finland har man inte den här debatten det förekommer. Så det är svårt att vara där. Och där ligger vi 3 år tidigare. Vi måste börja och informera. Vi måste, produkterna är knappt lanserade där. Och så. Och jag tror det är mycket påverkansarbete. Precis, då, som och i hela Europa skulle jag vilja säga. Sverige går i bräschen på brandsidan vill jag säga. Jag vet inte hur det är på andra håll. Jo, men jag skulle säga att det är så generellt också. Vi i Sverige är väldigt medvetna. Jag kan säga att i mina möten med företag så är det ett väldigt annorlunda möte när jag pratar med ett svenskt företag än med vissa andra europeiska eller så länder. Man är införstådd, man vet redan vad PFAS är. Och då kan man såklart ta diskussionen till en annan nivå än om man måste börja berätta vad de här kemikalierna är. Bilda och så vidare. Man kan liksom driva en actionplan kanske mer lite tydligare. Mm. Jag tänker så här, vi pratar ju om värdekedjan. För jag tycker att det är viktigt att hela tiden påminna oss själva om att vi är inte ensamma i det här. Alltså vi är ju en del av ett ekosystem där vi är beroende av leverantörer. Kanske även i andra länder som kanske inte har den här förståelsen. Men även kunder och vi har distributörer med och slutkunden. Vilka utmaningar finns det där? För det vet jag personligen att vi har stött på utmaningar, Thomas. Vad ser du för utmaningar gentemot, liksom i just det här med utbildning, att få den här ökade förståelsen? Jag är ju en hamnansläckargubbe lite, så att jag tar det som exempel. Och hamnansläckaren ligger lite efter den här tunga användningen. För där man bytte skum på Arlanda för länge, länge sedan. I Finland ska Finavia byta nu. Så där ser man exempel på att de är senare. Ja. Men tillbaka till din fråga. När vi drev på det här mot den största brandsläckartillverkaren i Europa, Gloria, så var de inte där. Och när de väl började lansera produkter, då sa de att det blir till våren. Men ni får dem redan nu i höst, bara för att ni tjatar och det ligger här. Och när vi köper ju också i Kina. Och när vi började prata PFAS i Kina, de förstod inte vad vi pratade om. De hade aldrig hört talas om det. Nu har vi hjälpt en kinesisk tillverkare att få fram en PFAS-fri produkt som vi då börjar plocka in. Den andra förstår fortfarande inte. Det blir ju en väldigt konstig situation. Det är som sagt över 10 000 ämnen. Supereffektiva kemikalier. Som sagt, väldigt, väldigt dåligt för hälsan och miljön. Men väldigt effektiva i produkter. Så det är klart att det blir ju en konstig situation när man ska säga att vi vill inte använda de här 10 000 väldigt, väldigt bra kemikalierna. Som också är helt lagliga. Det är en väldigt konstig situation och det är därför vi också säger. Och tar du en stor tillverkare då som har 90% av försäljningen utanför Sverige där man inte vet ett smack om PFAS eller inte bryr sig, och så kommer vi ju säga ni måste ta fram nya godkända nya produkter och börja med. Nej, det där en liten aktör. Men därför är det ju väldigt, väldigt bra att det är branschorganisation, att man går ihop och kanske också efterfrågar och kravställer på detta. Det är ju ett sätt att få dem att ändras. Ja, och vi har ju lyckats och det är bara en tidsfråga. Alla måste anpassa. Hur ser det ut nedströms när vi pratar om distributörer och kunder och även slutkunder? För vi hade ju ett avsnitt här med Stay Safe Talks där vi bjöd in HBV och vi pratade om hållbara leverantörskedjor men också inköp, och vi pratade väldigt mycket om offentliga organisationer och deras roll vid till exempel upphandlingar. Och vi upphandlar ju för 800 miljarder idag totalt i Sverige. Så att, visst är det så att de har en väldigt, väldigt viktig roll också i att upphandla. Kanske inte bara utifrån lagstiftning men också utifrån etiska perspektiv och miljöperspektiv. Vad skulle ni säga till just offentliga upphandlare i den här frågan? Vad kan vi göra för att hjälpa dem kanske att upphandla på ett säkrare sätt? Det är väl just utbildning. Utbildning och information. Men ibland har man ju möjlighet med förmöten och innan upphandlingen kommer och berätta lite, när ändra kravställandet här, annars så skjuter ni in i en återvändsgränd. Och det tycker jag, när det är större organisationer så är de rätt lyhörda. Sen ibland går det fort, man har inte tid. Det tråkiga är ibland att det finns en upphandling som kanske rullar. Man har ett
avtal som rullar på 3 år eller kanske ännu längre. Mm. Och så har man skrivit in då den här produkten, PFAS-produkten, och den är upphandlad till ett bra pris. Och så sker en teknikutveckling. Men då är man lite enögd där och tittar, ja men i avtalet står det så här, vad rutinen är så här. Mm. Och lagstiftningen förbjuder inte. Så då, det är många kommuner som fortfarande alltså sätter ut skumsläckare fast vi informerar om att det finns bättre alternativ. Mm. Men då kanske den är 50 kronor billigare eller de har det i sin policy då att det ska vara det. Och det är lite tråkigt. Ja. Sen är det bara en tidsfråga, så jag vill inte egentligen göra så negativt. Nej. För jag tycker vi gör ett bra jobb i Sverige. Men det är ändå en viktig fråga, för jag tror inte att den här frågan är isolerad till PFAS-frågan. Utan jag tror att det är så med alla hållbarhetsfrågor. Nu går det ju väldigt, väldigt snabbt med hållbarhetslagstiftningen. Det här är ju en del, men vi har ju en batteri av olika direktiv som kommer för redovisning, rapportering kring biologisk mångfald, kring hälsoeffekter, kring miljö, klimat och så vidare. Och det här är ju en viktig del också att ta upp och lyfta upp i de här upphandlingarna, för att är det så att man har 4 år kvar det här, så måste det finnas möjlighet att rätta till det också, att anpassa sig snabbare. Mm. Så det är kanske en viktig fråga att lyfta upp för alla er som sitter som inköpschefer och liknande. Ja. Kanske ha mer flexibilitet när det gäller avtalen också, för att vi alla ska kunna göra rätt. Mm. Jag tänker en sista, nu liksom tiden rinner iväg och det är ett jättespännande samtal. Jag tänker att vi kommer att sammanfatta kort det vi har pratat om, men ett sista tips och råd till våra tittare som verkligen vill göra rätt, vill vara uppdaterade i frågan och informerade. Vad kan de göra för att förbereda sig? Ja, men vi försöker också förespråka att lägga sig före lagstiftning. Mm. Det är ju väldigt många företag som är väldigt stressade just nu. Mm. Och undvika att hamna i den här situationen igen, så tycker vi att försöka lägga sig före lagstiftning. Man kan använda vår SIN-lista. Det är en lista över kemikalier som sannolikt kommer att förbjudas eller begränsas i framtiden. Mm. Så det är ett superbra verktyg, så slipper man den här stressen i framtiden. Mm. Anordnar ni utbildningar eller workshops och liknande? Ja. Absolut. Så det går, och alla är välkomna att komma med också i det här nätverket PFAS Movement, så länge man stöttar ett förbud då på PFAS. Mm. Så det är superbra. Vad har du för tips och råd till kollegorna? Men det är ju liksom att ta tag i frågan nu, fatta beslut. Och det innebär inte att man behöver kassera allt man har. För att man måste ha en action plan. Och sen så göra det här under kontrollerade former och se till att det blir bra och inte bara pumpa ut ännu mer PFAS-produkter. Men jag skulle vilja säga att i stort sätt så går vi den med. Jag skulle nästan vilja rikta rådet utomlands egentligen. Mm. Jag tycker de ligger efter där. Mm. Sen finns det lite kvar att göra i Sverige. Vi har inga prostskyddade skumsläckare utan PFAS ännu. Och det behövs försvaret, skogsbranschen och så vidare. Så det finns lite att göra även på produktsidan. Men alltså den här breda mittfåran, det är bara att byta ut. Byt ut. Det är att vänta, jag menar. Och brandskyddet kommer ju att sköta ändå. Mm. Så sammanfattningsvis, du är ju väldigt positiv, för branschen går ju före. Vi har ju ett eget lagförslag som kommer ganska snart. Sen så finns det ett generellt lagförslag. Du vill gärna se att man kortar ner listan på undantag så att det sker lite snabbare, för alla är inte lika duktiga som vi inom brandskyddsbranschen. Så är det ju. Så där måste piskan fram. Men ni ser positivt på våra utmaningar och möjligheter här framöver. För det handlar ju också om att bli konkurrenskraftig med nya innovationer. Så att hållbarhet är ju någonting som leder också till ökad konkurrenskraft och lönsamhet. Ja, det ser vi framförallt med Fontech. Ja, de har gjort bästa året någonsin. Både omsättningsmässigt och resultatmässigt, för de är mitt inne i det här och gör ett bra jobb. Och vi nämnde det före, den här halonavvecklingen som jag var involverad i då. Nu läser man, om man överhuvudtaget läser något, så är det hur bra det gick med avvecklingen av freoner då. Och det här ozonhålet har försvunnit i praktiken. Och jag hoppas att det händer samma sak med PFAS. Det är ju braskande rubriker och hemska artiklar och så vidare. Men det var om halon också. Så gör vi det här bra, så tror jag om 20 år så ska vi läsa att... Det är otroligt viktigt att kunna blicka tillbaka och jämföra. Jag har ju inte den kapaciteten, men viktigt att kunna blicka tillbaka och jämföra. För det är då man ser hur långt vi har kommit i den här frågan. Familjeföretag, det ska klara sig i 100 år till. Ja, då kan vi inte spotta in PFAS i naturen. Så
Så, och med detta sagt så vill jag ju tacka er så jättemycket, Thomas. Det är ditt hem, så tack för att vi får vara här. Och tack så mycket Josefin Källström från PFAS Movement och Chemsec för att du joinade oss. Jag tänker också att det kanske får bli ett nytt Stay Safe Talkshow när vi vet hur lagförslaget ser ut. Mer exakt, och också när vi vet hur våra egna lagförslag ser ut här framåt, kanske våren, sommaren någon gång. Så kanske vi kan ta ett omtag och gräva djupare i frågorna. Mm. Och vi läsa in oss på lagstiftningen först. Och brandreglerna vet ni, och brandsläckare. Och till alla er som har tittat på det här avsnittet, jag vill tacka er så jättemycket. Har ni tips och råd på intressanta gäster och spännande områden som vi kan diskutera här, både för att sprida kunskap men också lära oss, får ni jättegärna mejla oss. Och med detta sagt så vill jag bara säga, stay safe. Stay safe. Stay safe. Stay safe.